Ett facelift är ju en ganska stor ansiktsoperation och man brukar vanligtvis göra en incision i hårbotten uppe ovanför örat. Sen går man runt örat och in bakom örat ner i hårbotten igen. Sen friar man huden ifrån underliggande vävnader, sträcker upp dem och sen breder man ut huden och tar bort överskottet. Ansiktslyftning är en operation som tar mellan 1,5 och 3 timmar beroende lite grann på vad man gör. Många av våra patienter som kommer till oss, de frågar hur resultatet blir, och vi brukar säga att man eftersträvar att man ska se fräsch ut. Jag kan inte ta åren ifrån en patient, men jag kan göra så att de ser fräscha ut för sin ålder, och det är målsättningen med kirurgin. När det kommer till ögonlockskirurgin så är det väldigt viktigt att man undersöker ögonbrynens position, därför att det kan påverka så att man tror att man har för mycket skinn på ögonlocket, och därför så måste man undersöka hela ögonområdet, det vill säga både bryn, övre ögonlock och nedre ögonlock, och sen utifrån vad man hittar där bestämma sig för rätt kirurgi. Ibland så är det frågan om att man gör de olika ingreppen var för sig, men man kan absolut göra både övre och nedre ögonlock samtidigt. Och även i kombination med ett pannlyft eller ett ögonbrynslyft som det kan bli fråga om ibland. När det gäller nedre ögonlockskirurgi så finns det lite olika tekniker, och vilken man väljer det beror på hur man ser ut. Vissa har en ganska djup fåra under ögat, och där kan man behöva fylla på med lite fett. Och då använder man lite av det fettet som finns runt ögat, plockar fram det och så lägger man det i den fåran så att man blir slät och fint.